gjort allt ni kan. Vi har gjort det med stolthet och med glädje. Vi har stått upp för våra värderingar och vår konkreta politik. Och jag vill särskilt rikta ett tack till dig som har röstat på Moderaterna med förhoppning om förändring. Moderaterna inte bara heter Samlingspartiet. Vi är Samlingspartiet. Och nu behöver Sverige precis det. Samling.